Du! Nej men du! Hej och välkommen till mig, Kim Power! Och Stink Power! Alltså, ni ser ju, det här är Lucky Islands. Och det var en gris där, jag ser en gris där. Och ja, det är 24, vi har tänkt spela Lucky Islands för att Jesper, min kära Jesper här, har aldrig spelat Lucky Islands. Och då tänkte jag, hallå, då måste vi göra det. För att jag menar, jag vet inte om ni vet, men alltså jag har ju varit en väldigt stor Lucky Islands-spelare i mina äldre dagar. Så att säga. Eller yngre dagar blir det, nu är det mina äldre dagar. Ja, ja, så är det. Jaha, ja. Men Jola Swag Dab, vi kör bara. Vi köttar där så då. Där, nu. Miner, alltså jag kommer inte ihåg vilken jag brukar ta i back in the days, men alltså nu måste jag... Där, jag tar någon bara, okej! Okay. 10 sekunder och så köttar vi! Nu är jag klar! Men grisen har inga kläder. Det var en summer grease med bikini. Hej! Jack mitt... Jag ser inte vad det står om Walter. Det blir bra med det. Vi är på Bee Island! Nej! Jesper! Vad gjorde du precis? Det är hål på ön, bara så att du vet det. Det är alltså ön är väldigt... Oh my god. Det var en snikelåda det där! Pinsamt. Men vadå? Det gör ju ingenting, du är helt ny ju. Så jag ska aldrig någonsin öppna en låda igen. Jo, det ska du. Det måste man göra. Hata lådor. Jag vill nog ha ett samlag som Deadpool. Oh, vänta. Kit already selected. Okej, från förra gången. McToenails! Where you at, brother? Hej, hej! Okej, McToenails, we do this. You look like a bunny. Alltså, ni båda har creepy capen, så ni kan där. Ja, jag ser inte det. Ja, där nu. Okej. Det var en annan lite emellan, det märkte jag inte. Alright. My beloved. Nu ska vi inte trilla ner i hål, vi ska inte öppna knasig låda. Och ja, nu fick du en smak av lite pro-tip att man ska hålla sig lite längre ifrån man öppnar lådor. Det där är gift. Wow, wow, wow. Hej, vad är det? McDonald's, ta det lugnt. Oh my god, vi har potatis här bak. Men vet ni vad? Nu är jag lite mer förberedd här faktiskt. Och sen, har du gått över? Jag har gått över, jag är tuff. Nej, silverfiskar! Nej! Spring. Nej! Du måste ha mat, glöm inte bort att du måste äta mat också! Lugnt, jag kommer inte upp där, jag är på att hoppa. Nej! Okej, ta lugnt, ta lugnt. Jag har ingen vapen, jag kommer att hjälpa dig. Lugnt. Ah! Nej, jag kan inte hoppa på honens blad! Okej, panik inte, de puttar dig, så stå inte där. Okej, okay. Så. Okej, okay. Så, nu. Jag har 3 järn. Du får dem, så kan du behöver inte dem, för de diamond pick. Ja, men jag behöver ju en sån där så småningom, sån du vet. Jag kände att jag behöver vara lite barnvakt mitt i allt. Jag har ingenting emot det eller så, det var bara... Jag märkte det. Alltså, jag behöver Vi vann! Nej, bara ska. Jag orkar inte läsa, jag vet inte vad som händer, jag orkar inte läsa som vanligt. Okej. Okay. Jag är tillbaka på våran normala... Ja, course fruit har jag. Ja, det gillar du. Det vet jag från att ha spelat Vanilla med dig. Kommer en blixt på mig? Jag behöver trä, Kim. Kim! Jag var försiktig. Ja, här är ett trä. Här, jag har en yxa, så kom och ta en massa trä här. Jag har tassar. Är det mitt egna? Är det mitt under? Ja, det kommer en tassa nu! Okej, var beredd! Där är han, är här, där han är här, han är här. Taget. Här. Jag är så van vid att spela Hunt Showdown med dig så att jag kan så här, pinga liksom. Han är här! Han är här! Det är Deadpool! Det är Deadpool! Deadpool, du ska vara på vårat lag! Ja! Fick vi ner han? Yes! Nice! Det fick han inte var på vårt lag. Hej! Vem är det där? Ja men det var den som vi vinkade åt i lobbyn. Hej hej! Och cross-teama. Nej! Gör så här. Skaka på huvudet. Nej. Så. Ingen cross-team. Ingen cross-team. Inte. Nej. Varför kan jag inte ta trätt? Nej! Vi ska mördlera. Vi ska mördlera. Oj, nej men vänta, det är den personen kvar. Det är du och jag och 3 av den personen. Nej!
kan vi förstöra blocket där så att allting droppar ner? Ja, vi kanske ska göra det. Så, det ska vara färre nu, okej? Okay? Åh, jävlar. Den där personen vill inte mörda mig, det är jättegulligt så. Men vi, vet du vad, vi spelar faktiskt emot varandra här. Aj! Okej, det är... Åh, jäklar, det är trippelskott där. Okej. Personen försökte ge sig chans, men vet du vad? Nej. We will do this, okej? Okay? Oj! Åh, nej! Bä! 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 Han har DS-värde, det kommer inte gå. Okej, okay, han är flygig. Har jag automatic bow? Det hade jag. Okej. Hör nu. Sluta den splä. Jag vågar ingenting. I love you for who you are. Ha! Musen är död! Nej! Musen är väl liv. Kom ner Hans, vi behöver dig. Då kastar de saker på oss. Vad fan, det är slime här. Den som är precis under mitt och Jespers namn. Allt jag säger är att du ser den här videon. Tack för att du försökte vara snäll, men... Som sagt, vi är här för att vi ska slåss! Varför missar jag? Låt bäste Jackie Islands Bice Corvina. Och det var han, den. Vi var i, du vet, i slutet. Vi kom ju jättelångt, du och jag. Kommer till tvåa ju. Ja, precis. Ska vi sätta... Nu har vi ju den här personen. Hej. Oj, hoppsan. Så nu får personen spela med oss. Behöver inte ge oss grejer. Eller nu kan de ge oss grejer. Nu kom på att nu är det fair. Nu är det fair. Nu jäklar, det är fyra till. What is it good for? Ge mig tur. Nej, Kim! Vad är det ens? Kim! En brinnig potatis! Är du död? Nej, det var kaktusar som hamnade runt mig. Men du... Allting är läskigt. Ja, livet säger då. Är det någon som är här? Ja, det var det! Det är någon som är här, Jesper! Jag kommer! Jag slog han. Jag går runt. Ja, precis. Ta andra hållet. Oh! Fick den! Oh, jag ser i chatten där nu. Jag fick en liten smambi. Smambi! Jag har stone sword till dig. Smambi! Dö då! Nej, men alltså, jag håller på att dö av en smambi. Vill du ha lite meat? Jag har 12 carrots. Ja, du fick det mer. Jag har 23 carrots. Jag vill ha mitt liv tillbaka. Är det tålar nu? Jag känner det. Våran teammate bara drog. Nej! Vad händer? Dog du? Du ser ut... Hot potato! Jag råkade kanske skulle äta mat när jag tittar i chatten. Nu kommer den, Kim. Corrupt the vision! Kom igen, dör där! Nej, det har jag inte. Nej, då har jag inte dör! Nej! Titta här, vad fin den var. Åh, det är snö. Yeah. Och det är bara du, ja. Hehe. Så nu ser du, det är jättemånga lag nu. 8 teams, god damn! Ja, men där har vi. Vi är proffs. Suddenly you feel ill, det var inte bra. Oj. Du, låt han... Ja, där, det är allt jag säger. Vad var det där? Han var det, men nu fick du lite grej. Hopp. Men vad händer? Nej, men vem är jag? Mat, tack. En kossa och en gris. Oh my god. Ett enchanted stone sword. Nice. Jag hade ju förr i tiden, vet du, då hade jag en setup med liksom en pro-strat setup, man skulle crafta och sådana saker. Men jag kommer inte ihåg någonting av det där. Alltså, jag kommer inte ens ihåg när senast jag spelade här. Jag tror det var 2022 kanske. Nu kommer någon här. Han har en egen han, sa han. Hej! Nej! Han har bågat! Det var en egen gris där. Pew! Tur att det inte var en elak gris. Sitt den här personen här. Grisen är om inget annat. Jag är lite småskraj, vill jag ta och erkänna. Det ska du erkänna faktiskt. Jag är ett horn. Okej. Men... Du har ju en pilbåge att komma på. Nej. Fick du inte det av han? Bajsekotten där. Nej, jag fick en pil. Okej. Vi har en get här. Inte länge till. Nej, var snäll. Nej. Ja, okej.
kanske är bäst som jag tänker efter. Den kanske skulle kunna putta ut oss. Jesper? I'm on my way, okej? Okay? I'm ready. Nej, I'm ready. Nu kör vi. Ja, men du, jag håller på att fixa mat. Aj. Nu är jag redo. Nu är jag redo. Ja, jag har gått över. Du är så farlig. Nu! Nu går jag att attackerar. Jag kommer! Nej. Jag brinner! Jag brinner! Nej. Oj, du brinner! Nej, jag brinner! Brinner! Du, jag dör! Jag dör! Åh, du gjorde det! Gjorde han! Akta det tålar! Jag är för tuff för att dö. Du. Jag fick en golden pickaxe. Har du en... Där. Ja, en... Nej! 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 Du, han tog ju hela mitt liv, typ. Fan, jag tänker bara asjobbiga nu. Nu kommer jag bakom dig, bakom dig, bakom dig! Så den här lilla bajsekottespelet, AV. Ja, jag vill gå tillbaka till mitt warrior kit. Mm-hmm. Jag tycker om att svärd. Jag hoppar ner från kartan, hejdå. Ja. Ja, men alltså, du börjar ju få kläm på det här nu. Yes, och det är sådär, parkour, jag skulle kunna göra TikTok-videos just nu. Ja. Number 15, Burger King foot lettuce. You know it. The last thing you would want in your Burger King burger is a person's foot fungus. Nej, jag gillar inte den här, jag har aldrig klarat den här. Spel. Ja, men då klarar vi den nu. Släpp över mig, säger han. Men jag vill spela! Okej, vi ska inte dö. Nej, nej, nej. Nej, Kim. Mm-hmm. Det var en bra kista. Jag har stone sword till dig. Du, jag har en bra kista, men jag har en stone sword till dig. Varsågod, ta den där. Jag har diamant, vet du. Craft as fast as you can! Wow! Mm. Jag fick TNT och fisk. Jag tänker bygga mig över. Här! Swapper? Nej, jag ska nog inte. Nej, men glowberries. Skärtberries, what? Fake lucky block wand. Ja, då blir det liksom som en trap för andra spelare. Okej, okay, blocket precis framför våran ingång till mittengrejen, den är fake. Okej, där. Jag har lite lust själv att klicka på den för att jag vill ha... Jag ser att han är galen där borta. What is this? I am speed. Så här gör vi så. Hä, det blir stressigt nu för jag vill ju hålla koll på dig också. Nej men jag klarar mig, jag är här. Det var bra. Okej, det är någon här tror jag. Jag brinner, jag brinner! Japp, det är någon här! Kim! Kim! Okej, vad de slåss. Jag dör. Nej, det gör du inte. Spring! Ja. Nej! Nej! Ja, jag lever. Jag lever. Du lever? Ja. I believe in the game. Oh, do it, do it not. Jag vill kolla om det kommer någon. Jag har dock ingen pipbåge. Jag har ju swapper heter det, men jag vågar fan inte. Jag skulle säga det här var inte bra. De försvann. Ihi. Ja, men se till om det kommer någon alltså. Ja, men nu är power of metagaming. Eller vad det heter, det kanske inte är meta. Får man inte göra. Nej, men nu gör vi det. För här är jag rädd. Nu är jag egentligen i mitten. Och fick jag någonting för den? Nej. En het potatis. Come at me, brav. Brav, kom at me, brav. Hon är så jävla snabb. Här ska jag fixa. Det ligger en litra där. Jag vill inte ha det. Nej. Jag kan inte hålla på med en litra nu. Och jag tror jag kastar den här för långt då. Oj. Där har du. Kom igen. Nej men du, nej. De är elaka mot mig. De är elaka. Nej! Åh, det går för fort. Dagens ungdom vet du. De kan det här bättre än jag alltså. De är så speedy. Mhm. Vart är den sista vi letar efter? Där, jag tror jag såg han rör på sig. Jag ska se här. Ja, yes, fortfarande på första ön så att säga. Och katter och kycklingar, det här är ju liksom mood. Det är mitt liv. Han bara lever. Ja. Yep. Oj! Okej. Okay. Det kan vara så. Vissa är noobs precis som du. Det här tror jag säga. Ja. Ja. Va, nej, det vill jag inte ha. Åh nej, nu kommer de. Och han har inte märkt det. Nej! Bye bye! Han kommer slåss med den där. Åh nej. Åh. Oh well, oh well. Tack.
tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Tack Jesper för att du ville leka med mig. Det var kul att vara med under din första Lucky Islands upplevelse Wow, det var kul att spela. Stay strong and power, hejdå. Hejdå.